Nummer 7. Lös ekvationen så vi kan börja med a. För 2 upphöjt till x är lika med. 2 upphöjt till. Vi har samma bas. Och om man har samma bas, till exempel den har ni lärt er. Om vi multiplicerar exponenter med samma bas så vi kan addera deras exponenter. Vi ska göra här också. 3 plus 3. Så har vi 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 6. Det måste vara x är lika med 6. Ska vi titta på b. Så har vi x minus 1 subtraherar med x plus 1 är lika med 0. Det kan jag göra nu är att därför att de är redan multiplicerar där. Så jag kan sätta isär dem. Dessa faktorer är lika med 0. Adderar jag båda led med 1 så får jag 1 där. Det finns 1 där. Den här är. Så det här adderar jag skulle vara. Så den här är 0 så har vi x är lika med 1. Så kallar jag den för x sub 1. Sen det finns också x sub 1 adderar med 1 är lika med 0. Så tar här är båda led med 1. Så den här är 0. Så x sub 2 är lika med negativ 1. Det vill säga när x är 0. X är 1. Så den här blir 0. Det spelar ingen roll vad som är. Om det är 1 så 1 plus 1 är 2. Men 2 gånger 0 är fortfarande 0. Och det är samma här. Den här blir negativ 2. Och den här blir 0. Så negativ 2 multiplicerar med 0 är fortfarande 0. Ser ni inte det? Så det här är konjugata. Alltså, ser ni inte på det sättet? Så det finns en annan variant. Ni kan multiplicera in. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med x. Subtrahera med x. Med 1. Därför negativ multiplicerar positiv är negativ. Den här blir 0. Är lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2. Minus 1 är lika med 0. Adderar vi båda led med 1. Så har jag x upphöjt till 2. Den här blir 0. Är lika med 1. Tar jag roten ur till båda. Så har jag de tar varandra. Så har jag x är lika med positiv negativ 1. Det vill säga x sub 1 är lika med 1, x sub 2 är lika med negativ 1. Okej, C. A upphöjt till 2. Okej, där har vi. A upphöjt till A minus 3 i kvadrat är lika med 2A plus 9. Det här är repetition som jag gör med kvadreringsregeln. Kvadreringsregeln säger så här, vi tar kvadraten av det första. A upphöjt till 2 eller blir A upphöjt till 2 eller A i kvadrat blir A upphöjt till 2. Sen vi skulle ha, vi har minus däremellan så vi måste ha minus 2. Multiplicera med det första, multiplicera med det andra termen, alltså första termen och andra termen. Och sen, vi har 3 upphöjt till 2, alltså negativ 3 upphöjt till 2, det blir positiv 3 upphöjt till 2, skriver jag. Därför negativ är negativ, blir det positiv. Vad händer med min? Så har vi 2a plus 9. Förenklar vi? Aj. Negativ, vad säger jag nu? 2a. Gånger 3. Oj. Det ska vara 2 här. Förlåt att det krånglade till. Det ska nu förenkla. A upphöjt till 2. Minus 6a. Alltså 2 gånger 3 är 6. Addera med 9. Är lika med 2a. Addera med 9. Om vi sätter här båda led med 9. Och 2a. Minus 9. Och minus 2a. Har jag gjort där. 2a blir 0, 9 blir 0 också. Här har vi a upphöjt till 2,
minus 8a. Den här blir 0 också. Här är vi 0. När ni är klart med detta så kan ni sätta isär dem. Vi har här, i den här har vi a gånger a. Och i den här har vi negativ 8 och a. Så när vi har gemensam faktor så kan vi sätta utanför parentesen. Den som är innanför parentesen blir det. Den som är kvar har vi a där, där. Sen minus 8. Vi har minus 8 där. Det är lika med 0. När man är klar med den så har vi a som 1 direkt. Det är lika med 0. Alltså den här blir 0. Det är lika med 0 där. Och sen den andra, a som a minus 8, är lika med 0 också. Och där är båda led med 8. Båda led med 8. Där blir det 0 då. Det är a sub 2 ser vi. Är lika med 8. Och du kan kontrollera om den funkar. Sen tar vi d. Tar jag en annan penna. Därför att. Vad har hänt nu? Rit. Så. Tar jag en annan penna. Så. Ibland. Funkar inte. Min, som jag vill. Så har vi x upphöjt till en halv. Multiplicerar med x upphöjt till en halv. Är lika med 16. Exakt samma där. Vi har samma bas som vi kan addera. Så har vi 1 plus 1 är 2. Dividerar med 2. Är lika med 16. Så har vi x upphöjt till 1 är lika med 16. Eller säger vi x är lika med 16.